Då ska vi se hur vi kan reducera med hjälp av egen vinstvärdering. I det här exemplet så har jag hästarna som jag vill ha med på systemet och jag har gjort en egen vinstvärdering av samtliga hästar. Jag brukar kontrollera att det står 100% i alla de 6 avdelningarna. Som jag förklarade i den första videon så är de gröna ifyllda plupparna hästar som är kraftigt underspelade. Och här kan vi till exempel sätta ett krav på att minst 2 stycken av dessa måste vinna. Tänk på till exempel att som i det här fallet så har jag spik på en häst som är kraftigt underspelad. Så den kommer ju med som en av de här 2 hästarna i det här fallet. Jag skulle också kunna addera att vi vill ha minst 4 stycken totalt sett som är underspelade. Alltså 4 stycken av dem som har antingen en ifylld grön plupp eller en vanlig grön pluppring. Nu har vi reducerat med cirka 55%. Man kan gå in och titta på hur det ser ut genom att trycka på översikt, skapa systemrapport och välja öppna PDF. Här ser ni då att det krävs att minst 4 av de här hästarna måste vinna. Samtidigt som minst av de 2 mest underspelade måste vinna. Man kan säga att det här är som en typ av utgång som automatiskt tas fram av systemet där man fokuserar på de hästar som är då underspelade. Givetvis går det att addera på motsvarande sätt och reducera genom att förslagsvis då ta bort hästar som är överspelade. Och sätta krav på det på motsvarande sätt. Jag skulle rekommendera att inte göra det för komplicerat utan välja någon eller några av de här funktionerna. Det finns även möjlighet att reducera med hjälp av en summering av spelvärdet på hästarna i hela omgången. Till exempel att sätta minst 100% där. Läs gärna mer om detta genom att klicka på frågetecken så kan ni själv se och bilda en uppfattning. Till sist så vill jag säga att det ger bäst effekt och bäst resultat om man lämnar in ganska nära in på spelstopp eftersom insatsprocenten förändras hela tiden. Lycka till!